god morgon på er tillsammans. Välkommen till en ny vlogg. Nu är vi här i, gud jag glömde bort att vi var någonstans. Jag är precis som Teresa, nej det är vi verkligen inte. Vi är Puerto Viejo. Ni såg i förra vloggen när vi var i Limon att vi inte rekommenderar att inte ha någonting att göra. Puerto Viejo rekommenderar vi istället jättemycket. Vi har precis tagit vår första natt, så vi kanske inte kan säga för mycket än, men vi har i alla fall väldigt bra hittills. Vi bor här på hostelet Celina, som är en jättekänd hostelkedja här i Costa Rica. Det finns typ alla städer vi har varit i. Den kan vara lite overpriced, alltså vi betalar ju 240 spänn per natt för det här stället. Och det, alltså vår budget är ju 200. Ingår visst en nice frukost, men liksom 240 spänn för en våningssäng är egentligen ganska mycket pengar. Men man får verkligen det man betalar för i alla fall. Här har ni hur det ser ut. Det är liksom väldigt kreddigt och trendigt. Här har vi ett jättefint litet utekök som är mycket, mycket fräschare än glampingtälten. Så allt var inte bättre än det. Så här ser det ut. Och sen kan man gå bort hit. Här har vi fina poolen. Det är typ det enda stället i hela Puerto Viejo som har en pool. Så det var därför vi valde det också. Och sen så här har vi som en fin liten restaurang där vi åt frukost i morse. Här festade vi igår med några schweiziska killar. Och bort där har vi vattnet. Så det är ju superfint. Och så finns det yogastudio och liksom allt möjligt. Så det finns ju verkligen mycket. Och alltså, det är ju ett jävligt nice ställe liksom. Här ska jag i alla fall hem och sova i 5 nätter. Det är också väldigt nice för att rummen här, eller det rummet vi har bor i, är ett 6-man-rum. Men på grund av covid så har de alltså hälften av dess kapacitet, så det bara bor 3 pers. Det sov en tjej där i natten, jättegullig, alltså amerikan. Men hon drog i morse, så det är bara jag och Emma. Vi får se om det kommer några nya. Här har vi i alla fall rum 203. Jättebra wifi här också, by the way. Så här ser det ut, här sover jag. Och då får man liksom den här sängen också. Och så har man massa skåp här. Och här har vi snyggingen. Är det någon sätt om du är bakis? Fina. Och här sov då hon med honom dragit. Så ja, jag känner att jag upp en vlogg nu i alla fall. Vi mår lite som vi förtjänar idag. Därför tänker jag att gå upp en liten snabb promis nu. Bara för att komma igång lite. Dagens bästa överraskning. Drickan bara ett glas special. Salut, salut amigo. Vad får Idis carbonara? 1-10. Men snälla, du får allt laget för 10-10. Ah, fina. Så gott. Alltså det var precis vad jag stöggen på. Dagens en caliente bebido de Nicaragua. Det smakar som gröt. Det smakar som att dricka gröt. Det heter... Oj, oj. Oh, no tengo. Tiene controla. Och nu ramlade hon bakåt också. Herregud, vad är det? Jag ramlade på mobilen och flyger iväg. Ja, Michelle, jag har beställt lite öl och shots. Och våra tinnikel är bakom, men vi dissar sönder dem. Vilka är de? Vilka är de? Här är min nya bästa vänner i Costa Rica. Oj, nu ska jag nå inte med. Lukas. I don't really. Nej, men vill de inte vara med eller vadå? Det här är inte rätt läge att fråga. Ja, so you don't want to be in my YouTube channel? No, we definitely need more shots to be even be in our video, I think. You don't want to be in my video. Cedric wants to be in my video, right? I think in a more spontaneous setting it would be cool. But it's just not enough. We are really surprised that the Swish friends had snooze. They have better snooze than us in Sweden. I'm so surprised. It was like 6 out of 4. Hurricane. And he didn't even bring it. I'm so sad. You say something to my Swedish followers. Love what you would all. You say? Love you all. They yes. Love Sweden. Do you love Sweden and Switzerland? Of course we do. Oh, they perfect. Brought us news, so we have yes. To. Yes, oh, you have to love it. Like colonialization. Men jag tänker att ni kan följa med i alla fall, så får vi se vad som händer. Idag är lördag, så jag tror att det är lite party ikväll igen. Nästa onsdag kommer Emmys mamma och då kommer liksom dejtandet och partandet. Alltså det kommer inte avta, men det, eller det kommer inte alltså avslutas, men det kommer avta. Så känner vi måste maxa nu, dagarna innan i alla fall. Okej, jag tog inte med mig kameran på promenaden, för jag tänkte att det inte skulle vara liksom en så fin promenad. Men jag hamnade på fina stranden. Jag hoppas att ni hör mig någonting. Det finns en svart strand som ligger med, alltså till höger från vårt boende, med mot stan. Och ska man gå till vänster och hamna på den här stranden som är vit. Wow! Men gud! Och mycket finare. Och det är det här jag är nu. Det var jätterätt att gå hit. Alltså det var superkort också. Så att nu går jag här. Och jag stör er vågor för att de är så jävla ojämna. Så ibland kommer man på vatten och så får ingen snart kommer en jättefin vår. Så här. Så jag blir som... Är det blöt? Det är lite problem. Men kolla. Alltså, det är så jävla magiskt. Värme liksom. Och vattnet är så fucking blått. Alltså... Jag får filma med kameran sen så man ser lite bättre. Så där, nu är jag här i fina fina poolen. Klockan är väl 3 någonting. Vi har bara solat och chillat. Har du? Fina aporna. Vad
Varför kan ingenting funka? Jag blir så fucking irriterad. Sådär, nu är vi tillbaka. Han har varit på stan och jag har bussit tänderna på smet. Och har även handlat lite kök. Det är mer än vad det ser ut. Det har burit så långt. Bästa mataffären låg ju en bra bit härifrån. I alla fall 20 minuters gång, så vi har gått och övat på våra greppstyrkor. Nu ska vi börja göra så ordning. Jag tänkte göra lite shots, vi ska äta lite gröt. Mycket blandning. Mycket som händer, lite tid. Oj, så skoj. Okej hörni, det var ett tag sedan senare, klockan 7:30. Vi har precis klart oss. Tog sin lilla tid. Idag kör jag att jag har skapat... Idag kör jag att jag har skapat white party. Party Kallis. Och även på sin nya fina klänning. Nu så blir det intens krökeri i en halvtimme. Sen ska vi iväg till en bar som många pratar gott om. Försöka med det. Alltså egentligen skulle vi äta middag här och vi skulle kröka i flera timmar. Men det har vi inte hunnit med. Så det här blir skitbra. Nu ska vi bara bli så fulla som möjligt på så kortast tid. Lucken är i alla fall de här öringarna. Som vi köpte upp i Europen eller någonting. Halsband från Stradivarius. Topp från Big Book och kjol från NAKD. Skor gamla från H&M. Strumpor från en matbutik i Montezuma. Jag känner mig fräsch. Bra känsla. No, but please do, I'll make one as well. Salut! But why, what's your problem? It's the first time you see this girl trying to do a shot. Perfecto. Okej, nu är Herrik 1-2 på väg mot stan. Ja. Och vad säger du om dina slåsaktiker? Nej, alltså, Chili Guaron har gjort mig stark. Alltså jag säger, kommer en kille? Jag är redo att slåss. Jag är redo att slåss. Ja. Om någon vill slåss, jag vill slåss. Men de borde vara livrädda. Vi tar byt en kanadens kompis på hostelet som vi har snackat med nu. Men vi känner att han skulle sabba våran kille chanser. Ja, så vi lämnar honom kvar på hostelet. Men det får det väl vara. Ja, så får det vara. Alltså alkohol är verkligen flytande självförtroende. Som man brukar säga. Jag är bäst i världen och så är det med det. Ja, nu är vi på baren här. Johnny's Place vill vara den bästa baren. Det är inte den bästa baren. Det är jättehög dålig musik och det är inga snygga killar här. Vi är så ledsna. Det är typ 4 öl som man får knappt köpa. Eller alltså, man får bara köpa 4 öl för att ha något kort. Så 4 öl blev det. Men, ja. Det har lämnat Johnny just nu och det är på något bättre ställe. Vi hittar en jävla discoparkering. Vad är det för bilmöte? Vad fan heter det? Parkering. Jag kommer inte ihåg. Åh, sånt äckligt jag inte vill vara på i alla fall. Usch, vi går härifrån. Så det luktar så mycket weed. Klockan är 10 och vi har fortfarande ätit middagen. Så nu är jag bestånd. Vi har lämnat Johnny's bar och hittat några tyskar. Men de var inte så nice. Så nu har vi gått vidare till Hot Rocks bar istället. Det är så precis utanför. Och jag är lite matstånd. Så nu håller vi på att beställa lite kycklingsbett här. Så vi kan få lite käk i alla fall. Annars kommer det bli en dålig kväll. Så ja, där skulle vi inte äta. För där vi blir magsjuka. Så att det blir en dålig kväll oavsett. Och lite bröd också. Ja, lyx. Vi är så extremt besvikna just nu. Berätta varför, Emmy. De vet att inga personer att hänga med. Det är helt sinnessjukt. Jag har inte letat här, jag tog åka bara, det finns ingenting, inga ute på stan. Klockan är typ 11 nu och alla bara har stängt. Och vi hittar ingen vara med. Ja men typ Jan var ute igår, han var på vår bar och allting, säger ingenting. Kolla på musik, god morgon på er förresten och välkomna. Det är den 14, klockan är 9:55, vi är nyvakna. Jag känner mig ganska damp bakis, trots att det var en 2 dagars igår. Det känns bra. Nu är vi här och får frukost. Det ingår i vårt pris. Kostar man ett god kaffe också. Mums. Jag pratade på telefon så hon gick iväg. Men nu har vi fått in vår frukost i alla fall. Vi har en klassisk tallrik och sen så har vi en American pancake. Och så byter vi efter halva. Nej men en kanadensis som bor på det här hostlet som träffade igår. Och tjottade lite mer för att det är alltså, en väldigt tråkigt. Du bara bjöd in honom typ. Ja, satte sig kommer. Vid oss och lite, eller han nu åt frukost nu har det snyst. Och så frågade han när han skulle gå vad vi pluggade på någonting. Och jag berättade om att plugga graphic communications. Och han frågade, jaha, som sexting typ. Hallå? Hallå, och inga mer. Inga mer. Jag bara, nej. Han bara, och så gick han. Alltså, så konstigt. Okej, hej på er igen. Alltså vilket jävla dygn det var igår. Det var därför jag inte frågade någonting. För att vi gick och blev magförgiftade, tror vi. Vi är lite osäkra på vad som helst hände. Men först mådde jag skit, vilken de var liksom bakfyllade eller någonting. Sen blev det Emmy skit också. Och hon mår fortfarande skitstackaren, så hon ska inte sätta frukost och de mår liksom så dåligt. Och vi har spytt och tömt oss på för många sätt som man inte kan se på YouTube. Nu ska jag gå ett frukost här för jag är faktiskt bra igen på turer. Men vi är utelåst, eller inlåst. Jag var uppe i natt och hade skola.
Det gick bra. Jag är bara glad att jag äntligen mår lite bättre igen. Ja, vad blir det för god middag idag då, Idis? Den där buljongen. Här har vi lyxmiddag. Alltså vänta, nu tog jag 2 buljongtärningar. Det här är kanske 15 middagar. Fattar ni hur billigt? Oh, 14 kronor delar på 15. Ja, oh, jag kommer vara så billig och smanare här idag. Eller rik och smanare. Men även mot varför fan är skit. Det blir buljong-tefe ändå då. Ja. Du får i sig lite salter. Jag försökte äta ostmågardiken. Ostmågardiken är inbra. Jag ska bli lite takeaway. Så, god morgon på er. Nu är det ytterligare en dag senare. Alltså den 16. Emmy mår som tur är bättre. Jag mådde alltså bra hela igår, vilket var jävligt skönt. Alltså, må illa är verkligen det värsta jag vet. Folk är rädda för att föda barn. Jag är rädd för att må illa i 12 veckor. Alltså fy fan. Jag kan inte tänka mig något värre. Eller alltså, nej. Nu har ni i alla fall fått se lite av vad som hänt här på Göteborg Show. Det har ju egentligen varit bästa 2 dagar och mått illa en dag. Och sen pluggade jag hela igår. Vi får se ifall idag bjuder på lite mer kul. Ifall det gör det så att jag upp en ny vlogg. Men ja, vi tycker att Puerto Viejo är ganska nice. Inte min favoritstad i Costa Rica. Det är lite mer så turistigt och saker som händer, vilket är kul. Jag ser att Tamarindo fortfarande är min favorit. Där händer det mest nice. Stränderna är fina, men de sa att det skulle vara de bästa stränderna i Costa Rica. Och det skulle jag nog inte säga. De är fina, men de är ganska jobbiga att gå på för att de är... Ja, jag filmade det att vågorna var så jävla oförutsägbara och att det var så himla, det är så himla brant på stranden. Alltså man går liksom i sån här vacka och så kommer det jättemycket vågor, så det är liksom inte rofyllt. Alltså lyxproblem, jag hör ju att jag själv låter helt sjuk i huvudet, men vad skulle få en view? Där hostet i alla fall Selena, tycker vi om som fan. Jävligt fräscht, alltså det är lite dyrt, ja, men det är, man får verkligen vad man får alltså, betala för. Det är fräscht, det är kredit, det är liksom rent och bara så här. Ja, men jag tycker om att när saker och ting är liksom rena och nice, så man kan vara överallt, känns det som. Och det är exakt så jag känner här. Alltså så känner jag verkligen inte på glamping till exempel. Eller ens på i Montezuma på det stället heller. Och det var till mitt hotell. Så jag rekommenderar ändå att det är varmt. Nu ska vi gå och äta lite frukost och så får vi se vad som händer idag. Det var inte vår sista hela dag här. Man åker vidare tillbaka mot San Jose och hämtar upp Emmys mamma. Hoppas om den här videon att ni har det så bra, så hörs nästa.